är det dags. En av mina absoluta favoriter när jag var barn och fortfarande en av mina absoluta favoriter tillsammans med mina barn hemma nu. Det är dags för Gullan och Dan Bonemark med låten Vart tog vägen vägen? Välkomna. Safari, det var en otrolig tur. På en öppen savann ligger spänningen jämt på lur. Jag var längst fram i bussen och kollade på vilda djur. För jag älskar äventyr. Då kom regnet och vägen den bara försvann för oss. Mina kompisar vände, nu ville de hem förstås. Men jag stannade i regnet och ropade tjena moss. För jag älskar äventyr. Vart tog vägen vägen? Ingen som vet lika bra att gå hem. Hellre gör jag mig än nu. Vart tog vägen vägen? Ingen som vet lika bra att gå hem. I havet där ingen har varit förut. Vart förut? Jag går djupt in i skogen och ser om jag hittar ut. Hittar ut? Jag tar kartan och vandrar till kanten där allt tar slut. För jag Wahlgren. Tack så mycket Ingrid. Väldigt, väldigt bra. Tack Gullan, tack Dan, tack hela bandet. Vi syns lite senare igen.